helt underbart. Hörrni, snart är det EM i konståkning och jag tänkte bara tipsa om, ni får gärna lysa på mig också så här medan jag står och pratar. Jag tänkte tipsa om att då ska ni titta på EM lite extra noggrant. Det är ju så att vi har två representanter från Luleå som är Sveriges åkare, nämligen Alexander Majorov och Nikolaj Majorov, som snart kommer att ta plats här på isen tillsammans med Max Lind och Tore Vallgårda. Men dessutom våra finska isdansare Julia och Mattias, de åker också på EM, representerar Finland. Så nu har ni flera åkare att heja på när det är dags för EM i Minsk. Tusen tack för att vi fick den här stjärnhimlen trots att mikrofonen inte riktigt var med sist. Och nu tror jag att vi är redo och ni kan få släcka stjärnhimlen om ni vill. Nu skiftar vi stämningsläge lite grann från den där norrbottniska romantiken under stjärnhimlen. Don't be shocked by the tone of my voice. Check out my new weapon, my weapon of choice. Don't be shocked by the tone of my voice. Check out my new weapon, my weapon of choice. Yeah. Now listen to the sound of my voice. As you can check it on out, it's the weapon of choice. Yeah. You can blow with this, you can blow with that, you can blow with this, you can blow with that, you can blow with this, you can blow with that, you can blow with us. You can blow with this, you can blow with that, you can blow with this, you can blow with that, you can blow with. Without rhythm, and it won't attract the worm. I said, walk without rhythm, and it won't attract the worm. Walk without rhythm, and it won't attract the worm. But if you walk without rhythm, ha, you never learn. This, as you can blow with that, as you can blow with this, as you can blow with that, as you can blow with this, as you can blow with that, as you can blow with us. As you can blow with this, as you can blow with that, as you can blow with this, as you can blow with that, as you can blow with. Organically grown through the hemisphere I roam to make love to the angels alive. Yeah, and my girl, I guess you just don't understand. It's gone beyond being a man. As I drift into the night, I'm in flight. Max,
Tore, Nikolaj och Alexander.